Vi går raskt vidare till nästa del som kommer att handla desto mer om huret. Hur kan det här genomföras ännu mer praktiskt? Välkommen Adrian Citreus, projektledare för bland annat Retextile, Fact Moment och inte minst The Circular Business Toolkit vid Science Park Borås. Scenen är din. Tack så mycket. Nu har jag tagit lite kontroll här, men jag har fel presentation. Men jag går igenom Thomas här och så kommer jag väl till minst till slut. Så har ni glömt bort vad Thomas sa, så ser ni det här i repeat. Där kommer till mig. Ja, tack. Adrian Citreus heter jag, som sagt. Jag jobbar på Science Park Borås. Vi är en innovations... arena inom som ägs av högskolan i Borås, så det är där jag hör hemma. Jag ska dra lite vad som är på gång hos oss helt enkelt relaterat till de här ämnena. Och det är lite grann en hel del. Så lite tips och inspiration förhoppningsvis. Vi har ett stort ESF-projekt som handlar om kompetensutveckling. Vi hade i våran, den här inledande, när vi såg vart vi var ifrån, vilka organisationer vi kommer ifrån, så var det ingen som kom ifrån försäljning, stod det. Och det här projektet handlar ju om att vi har en handelssektor som står inför en förändring och behöver kompetensutvecklas helt enkelt för att hänga med i den. Det handlar både om digitalisering, men det handlar också om det här liksom hela hållbarhetsomställningen kopplat till återanvändning och tjänstifiering och såna här bitar. Så Reskills är ett erbjudande till just handelsanställda med ett kursutbud med olika typer av både grundkurser. Det är många som jobbar inom handeln är ju de som kanske egentligen saknar en. Det kan vara första jobbet eller man kommer in ifrån en, liksom inte ifrån en högskoleutbildning. Då kanske man saknar den här grundläggande textilkunskapen som är väldigt viktig för att kunna liksom, för att kunna göra mer medvetna val och hjälp i en sån här omställning. Men det handlar också om att ta det in i det här lite mer framtidsorienterade kurserna som har med hållbara designprocesser att göra. Där vi just försöker få in de här perspektiven att designa för cirkularitet och hjälpa konsumenter att bibehålla en lång livslängd. Och sen så kunna kapitalisera på det genom nya typer av tjänster och så vidare. Så Reskills är ett tips för alla som behöver kompetensutveckla sin personal eller för enskilda anställda som behöver utveckling. Och det är Nordiska Textilakademin som håller i kurserna och Science Park Borås som är koordinator. Jag går vidare på spåret kompetensutveckling, för där har vi ett, som ni känner till, plattformen Textile and Fashion 2030. Som Science Park Borås hostar, men som en massa aktörer ingår inom. Där har vi ett projekt som har handlat om just Design for Longevity och som har resulterat i också ett kompetensutvecklingsprogram skulle man kunna säga, som är helt öppet. Och länken ser ni där i presentationen, så den delas ju sen. Och vad Design for Longevity är, det är ett gäng olika YouTube-föreläsningar som tar den igenom och ger den verktygen att kunna just jobba med långsiktigheten som designstrategi som företagare. Så det här var bara en skärmdump jag tog ifrån en av föreläsningarna. Så ett jättespännande projekt och som sagt jättespännande kunskapsspridning som sker. En annan sak då som är värd att påminna och repetera kopplat till just den här plattformen Textile Fashion 2030, det är att vi har ju ett erbjudande som heter Framstegsmodellen, som handlar just om att hjälpa företag, med framförallt SME:er, att kunna göra en väsentlighetsanalys kopplat till Agenda 2030 och börja sätta riktiga hållbarhetsmål. För en del företag så är det fortfarande så att man har kanske inte en riktig hållbarhetsstrategi på plats, så man vet liksom inte riktigt hur man ska arbeta med de här frågorna. Och där är tanken att den här framstegsmodellen ska vara liksom ett kostnadsfritt stöd för företag att kunna komma igång, men också att kunna liksom självskanna sig själv och sätta relevanta mål. Och då blir just den här den matrisen som Thomas visade i sin presentation i början, alltså som Delegationen för cirkulär ekonomi, den arbetsgruppen för cirkulär design har tagit fram, den gröna matrisen. Det är ju också det är ju ett bra, vad ska man säga, underlag som vi arbetar med i den här framstegsmodellen.
Så det vill jag också passa på att skicka med. Kolla in och följ Textaffärsen 2030 på deras nyhetsbrev eller på LinkedIn, så håller man sig uppdaterad. Ja, nästa grej som du nämnde, Rebecca, det var ju Circular Business Toolkit. Och det är ju våran ansats att kunna liksom tillgängliggöra den typen av erfarenhet och idéer som har uppkommit i både våra projekt som vi har drivit sedan 2015, men också den kunskapen som hela tiden fylls på, kopplat till hur man går tillväga för att ställa om ifrån det linjära till det cirkulära. Och i det här paketet som vi kallar för Circular Business Toolkit så har vi dels sammanställt tagit våra befintliga rapporter och feasibility studies som tittar på just affärsmodellssidan av den här tjänstefieringen, och gjort enklare, mer lättillgängliga artiklar som finns att läsa i ett flöde. Men sen också utvecklat ett slags designverktyg som syftet är att stresstesta sina produkter, kan man säga. Att analysera dem utifrån ett antal perspektiv som relaterar till det här med lång livslängd och cirkulerbarhet. För att sen få förslag på hur du kan förbättra produkten, men också kopplat till liksom vilka typer av affärsmodellsutveckling eller affärsutvecklingar och vilken typ av vidare innovationsarbete som man har potential att kunna lyckas med utifrån det här. Så för att jag ser det här som liksom en flerstegsmodell, att du behöver liksom förstå de här hur du arbetar med de cirkulära målen som vi ser i den här gröna matrisen som Thomas visade. Och företagen behöver liksom sätta sina strategiska mål utifrån den som blir relevanta och liksom feasible för den egna organisationen. Och det arbetet, det behöver man göra, och det gör man i framstegsmodellen om man behöver hjälp med det. Men när man väl har gjort det så behöver man sen liksom verktyg för att kunna realisera de målen. Och då tror vi att som befintligt företag att börja ställa om, så är den lättaste sättet att göra det på att börja med liksom det nuvarande erbjudandet. Och det är ofta en produkt och det är en kund. Och de här sakerna har man väldigt liksom bra koll på ett sätt. Men för att sen kunna knyta det till de här cirkulära målsättningarna man själv har satt, så behöver man jobba systematiskt liksom inifrån och ut. Och det är tanken att det här toolkitet då ska vara ett sätt, en pusselbit för att kunna göra det. Och vi har tagit fram det här som ett resultat av ett projekt som vi har drivit nu i 2 år. Där vi har haft Kappahl på modersidan. Vi har haft Elise som hyr ut arbetskläder. Vi har haft Martinsson som tillverkar arbetskläder. Och ett gäng andra företag som har fått jobba med att utveckla cirkulära strategier utifrån sina verksamheter och sen knyta det till produktdesign. Det har liksom varit vårt arbetssätt som har lett fram till det här då, kan man säga. Och den här kommer nu göras klart under december och den kommer finnas tillgänglig från och med nästa år, kan man säga. Jag går vidare. Det här är en liten, så ska se om den här filmen funkar. Jag har filmat min skärm när jag i mobilvyn sitter och jobbar med verktyget. Tanken är då att man ska svara på frågor, svara ja eller nej. Svarar man nej så kommer man vidare till olika åtgärdsförslag. Och de åtgärdsförslagen kopplar både till produktnivån men också till olika affärs- eller tjänster eller andra typer av sätt att adressera det perspektivet. I sammanfattningen som man gör sig, när man har gått igenom hela det här stresstestet, så får man en lista på åtgärdsförslag som är tanken att det ska vara underlag då för att kunna både jobba vidare med designutveckling men också med affärsutveckling. Och då ska det liksom vara mer då har man liksom ringat in områden som passar ens generella affärsstrategi och målgrupp. Så lite omständigt att förklara i en sån här otydlighet, men den kommer finnas tillgänglig att labba med och också som workshopmaterial i våran miljö inom kort. Jag går vidare. Det här är min sista slide. Jag ska nämna några andra saker som också är på gång inom våran miljö.
Och det ena är en fallstudie som vi har varit involverade att ta fram, Birgitta Losman och jag tillsammans med Cecilia Tall och flera andra. Men det handlar om åtgärder för att stimulera efterfrågan på cirkulära produkter och tjänster. Och det här kommer att vara ett underlag som levereras till Delegationen för cirkulär ekonomi. Och som en delleverans inom en expertgrupp som heter just Normskifte. Och den här rapporten planeras vara färdig före jul. Och där pratas det, där presenteras det olika åtgärdsförslag som man ser kan hjälpa att stärka efterfrågan och som man kan införa på nationell nivå just. Så den rapporten är på G. Och sen så har vi ett gäng nya projektsatsningar som är också värda att nämna. Ett som handlar om testmarknader för cirkulära produkter och tjänster. Och syftet med det är väldigt mycket att få igång företag att börja att växla upp ambitionen att få ut lagningstjänster, remake-tjänster, de här olika uppgraderingssätten som ska förlänga livet på produkterna och att verkligen börja testa och möta kunden med dem, som vi sa, erbjudandena. Men de måste ju liksom finnas tillgängliga för att kunden ska vilja göra det. Så det här är någonting som vi gör under paraplyet som vi kallar för Fact Movement. Men vi har också ett annat projektsatsning inom Circular Hub som handlar om att fortsätta utveckla den här innovationsmiljön då, med infrastruktur. Det handlar om både maskiner och IT-system som ska hjälpa till att liksom göra den här omställningen möjlig då. Så hela Circular Hub-miljön kommer liksom att växlas upp under 2022 kan man säga. En tredje sak som jag inte skrev med på den här listan men som också är värd att nämna för vi fick besked alldeles nyss, det var att vi har fått ett formatsprojekt beviljat. Och det dyker in lite grann på det som föregående talare pratade om, alltså just den här osäkerheten om miljönytta och affärsnytta kopplat till insatser eller kopplat till projektsatsningar som man gör. Och där försöker vi i det projektet ansatsen att försöka brygga just det. Det är IVL som är projektkoordinator och vi har med duktiga forskare från Högskolan i Borås. Och där ska vi titta just på de här cirkulära affärsmodellerna och vilken typ av beteendeförändring som det faktiskt innebär. Och som sagt, det här är att just frågan ersätter den cirkulära konsumtionen, den linjära, eller spär den bara på. Och sen också då knyta det till vilken miljönytta som det ger på helheten. Det är ansatsen i det projektet. Så det kommer vi också dra igång här under efter årsskiftet. Det var min sista slide, Rebecca. Strålande, Adrian. Vilken kreativitet och vad otroligt spännande det är att höra om alla de här satsningarna och vad som är på gång.